Aldrig mer ett ont ord om trasiga fioler. En gång hörde jag mästaren spela på bara två strängar. Let me tell you about the girl without a voice. Silenced by a world, she made a choice. Never again would anyone hear her speak. Then one day she found a violin. It became her friend through thick and thin. Den fiolen var jag. Och ibland kan jag fortfarande se mig som en trasig fiol. Men musiken och tron på en bättre värld har ingen kunnat ta ifrån mig, även om många försökt. Jag började undra om någon någonsin skulle ge mig en ärlig chans att visa vad jag gick för. Men jag lärde mig att även en trasig fiol har ett värde. Även en trasig fiol kan förmedla vackra toner som berör. Även en trasig fiol kan lysa och hoppas på en bättre värld. Och det är denna min väg genom livet mot alla odds, mot sjukdomar och fördomar. Och hoppet om en värld där alla har en uppgift och ett värde. Som mitt program Aldrig mer ett ont ord om trasiga fioler handlar om.